Hej och välkomna till dagens webcast med Arctic Paper, där VD eller CFO Göran Eklund kommer att presentera rapporten för det första kvartalet 2023. Om ni har några frågor till Göran kan ni skicka in dem i formuläret till höger. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till dig, Göran. Tack ska du ha, Martin, och välkomna alla. Nu ska vi som sagt gå igenom första kvartalets resultat, och agendan är som brukligt att jag pratar om våra fyra P:n: papper, massa, förpackningar och energi, och sen lite grann om ekonomin och lite också om hur vi ser på den närmaste framtiden. Om vi börjar då med att summera första kvartalet, så tittar man på de två rutorna längst ner till höger så ser man ju att volymerna var kraftigt mycket lägre än vad de var första kvartalet förra året. Det beror på flera saker. Bland annat så har vi sett att kunder har suttit på stora lager som de har behövt att dra ner. Men så ser vi också en generell efterfrågeminskning under första kvartalet, som gör då att volymerna blir så här mycket lägre. Går man upp då till rutan längst upp till vänster så ser vi att det har inte gjort en jättestor impact på vår omsättning. Den är ju såklart något ner, men tack vare att vi har bibehållit höga priser så har vi hållit omsättningen på en rimlig nivå. Likadant vårt EBITDA, som också det är något lägre, men fortfarande på en jämförelsevis bra nivå. Kassaflödet är till och med bättre första kvartalet i år än vad det var i fjol. Om man tittar då på avkastning på eget kapital, eller arbetande kapital ska jag säga, så är det 34,5% rullande 12 fram till mars 2023, jämfört med 20,8% vid samma tid förra året. Och det är ju bra siffror. Rutan längst ner till vänster visar fördelningen mellan vad vi tjänar på papperstillverkningen kontra vad vi får från Rottneros då i konsolideringen. Och där har vi ungefär samma fördelning i år som vi hade i fjol. Vi har ju en jättestark balansräkning där vi har negativ nettoskuld. Och det gör ju att våran leverage är fantastiskt bra. Så att överlag stark balansräkning, hyggliga resultat och men vikande efterfrågan. Det kan man väl sammanfatta kvartalet med. Om vi går in då lite grann på våra fyra P:n, då börjar med papper. Den här bilden visar egentligen prisutvecklingen, och det är exempel från den tyska marknaden som är vår största på vissa papperssorter. Och vi ser då att jämfört med december 2022 så har priserna gått ner något, men däremot jämfört med mars förra året så är priserna upp ganska kraftigt. Och det visar ju grafen till höger också, att vi har haft den här utvecklingen. Men som vi ser då så är det en liten nedgång på sluttampen på grafen. Och det beror ju givetvis på att efterfrågan viker, och då blir det prispress helt enkelt. Tittar vi på utnyttjandegraden på våra pappersbruk så var den under kvartal ett i år 71%. Och det är ju betydligt lägre som sagt då än både Q4 förra året och Q1 förra året. Det är ju inte en bra trend, men samtidigt i och med att vi fortsätter fokusera på lönsamheten på det vi säljer så har vi som sagt gjort ett ganska starkt kvartal ändå. Lite mer operativ data. Vi hade en omsättning på papperssidan på 722 miljoner zloty, som är en minskning då jämfört med kvartal ett förra året med 12%. Och det är från 820 miljoner zloty då. Genomsnittliga priset däremot ser vi ju på grafen längst ner till höger är betydligt högre än vad den var vid samma tid förra året. Den är upp 30%. Våra produkter på papperssidan är
framförallt våra tre väldigt starka varumärken. Amber som produceras huvudsakligen i Kostryn i Polen, som är en avancerad offset-produkt och ligger ju väldigt centralt till i förhållande till vår kundbas. G tillverkas i Grycksbo och det är den mest kompletta sortimentet av matt bestruket papper. Och sen har vi då Munken som produceras i Munkedal som är det största designmärket obestruket i Europa. Så vi är stolta över våra varumärken och vi fortsätter att aktivt marknadsföra dem. Tittar man på den geografiska splitten då, så är Tyskland som sagt vår största marknad följt av Polen. Sen har vi mycket i Storbritannien och Irland och så i Centraleuropa och sen kan ni se Frankrike, Baltikum, Norden, Benelux. Vi finns i hela Europa och vi säljer i hela Europa. Utanför Europa säljer vi dock inte så mycket och det beror framförallt på att det är svårt att hitta kunder som är villiga att betala helt enkelt tillräckligt bra priser för att det ska vara värt att skicka det så långt. Vår kundstruktur är vi har direkta och vi har indirekta kunder och de direkta kunderna är framförallt tryckerier och grossister. Tryckerierna använder ju såklart pappret själva medan grossisterna säljer vidare. Sen har vi på våra design och boksortiment så vänder vi oss till förlag och vi vänder oss till reklamindustrin och reklambyråer. Och där är ju slutkunderna är starka varumärken som vill ha exklusivt papper att trycka sina broschyrer på. Om ni ser några exempel på det, på vilka det kan vara. Massa, det är ju vårt ägande i Rottneros som svarar för den biten och då hänvisar jag till Rottneros kvartalsrapport som finns på deras hemsida. Kan väl bara kort säga att även Rottneros gjorde ju ett hyggligt starkt resultat trots att vi såg en nedgång på efterfrågan även på pappersmassa under första kvartalet. Förpackningar. Där har vi ju våra två kraftpapper. Och kraftpapper för den som inte vet, det finns till exempel i papperskassa, det finns i förpackningar för mjölk, socker och så vidare. Och våran specialitet är ju att tillverka vitt kraftpapper som har bra tryckegenskaper och där man kan ha loggor eller bilder eller vad man vill på förpackningarna. Vi ser ju att vi hade en väldigt kraftig uppgång från lanseringen av Munken Kraft 2018 fram till 2021. Sen valde vi under förra året att dra ner lite grann på produktionen av kraftpapper till förmån för vanligt grafiskt papper. Eftersom där hade vi bättre marginaler. Och det speglar sig också då i rullande 12-stapeln som är längst till höger. Vi ser även på kraftpapper att efterfrågan har minskat något jämfört med förra året. Energisidan, där har vi ju vårt vattenkraftverk i Munkedal. Det finns en flexibel panna för att tillverka ånga som ägs och drivs av Adven och där vi köper ångan till ett fastställt pris. Vi har en gaspanna också som backup i Munkedal och man är såklart kopplad till det svenska kraftnätet. I Grycksbo så har man en biobränslepanna och även Grycksbo kopplade till svenska nätet. Och varför vi nämner det beror ju på att det är ju stora energiförbrukare, pappersbruk, och de kan vara med och hjälpa till och så att säga tryckutjämna belastningen på näten. Och genom att göra det så kan vi även få lite betalt från Svenska Kraftnät.
I Kostryn så är det en gaspanna och gasen kommer inte från nätet utan från en lokal polsk gaskälla. Och där har vi ett långtidskontrakt med fastställda priser som indexeras varje år. Så även där har vi ganska bra styr på vad energin kommer att kosta. Vi har ju byggt den första delen av vår solcellspark på knappt en megabyte som har varit uppe och kört i drygt ett år nu. Och från gaspannan så tillverkar vi även elektricitet. Dels för att driva pappersbruket i sig, men vi tillverkar också ett överskott av energi som säljs på det polska nätet. Och med de elpriserna som har varit nu under vintern och tidig vår så har det varit en väldigt bra affär också. Här är en liten bild som ska visa lite grann hur stor del av vår energibalans är grön. Och det är den första delen, alltså den vänstra delen av den här liggande stapeln. Så att 51% av vår energi kommer från förnybara källor. Och sen som ni ser, naturgas 24%, svenska nätet 19%. Och sen har vi lite då från förbränning av sopor helt enkelt. Och totala energiproduktionen som vi tar från utsidan är 3,2 gigawattimmar. Eller var det i 2022, och vi producerade 3,1 gigawattimmar. Så att det är mycket energi som går åt. Finanserna då, den här bilden så brukar jag ju prata om att vi har vårt ägande i Rottneros som gör att vi är väldigt hedgade mot cyklikaliteten i industrin. Det vill säga att när massapriserna stiger, då går pappersmassabruken bra och papperssidan brukar då få det lite mer ansträngt och vice versa. Vi ser ju att vi har en ganska jämn utveckling från 2016 till 2021. Där vi tack vare då det här ägandet har kunnat ha ett resultat som ligger någorlunda jämnt och till och med en stigande trend då. Men tittar man på staplarna i sig så ser man ju att i vissa år så är det massasegmentet, det vill säga Rottneros, som står för merparten av resultatet, och vissa år är det papperstillverkningen som gör det. Så att det är en bra finansiell hedge vi har i det. Sen har vi då 2022 som var ett rekordår alla bemärkelser. Och som sagt, kvartal 1 var ju något sämre än kvartal 1 förra året. Så på rullande 12-nivå så går vi ju ner lite grann. Som sagt, stark balansräkning, negativ nettoskuld gör ju att vår leverage som sagt är negativ den också. Det är ju en väldigt bra förutsättning för de lite osäkrade tiderna som vi ser framför oss, men också för de investeringarna som vi har framför oss och som jag kommer att komma till lite grann om en stund. Nettovinsten per aktie ligger ju fortfarande på rullande 12 på en hög nivå. 8,92 zloty per aktie. Och jämfört då med 2022, 9,11. Men jämför vi med tidigare år så ligger vi ju skyhögt över. Också skönt. Lite framtid då. Och nu pratar jag närmsta framtiden eftersom tiderna är lite svåra att förutspå med allt som händer runt om i världen. Så att vi ser ju att vi har inte en riktigt klar bild över vart vi kommer att vara de närmsta, säg, två kvartalen. Men vi tror att vi kommer att ha ett år som ger mer utmaningar än vad vi har varit vana vid kanske. Och därför har vi bestämt oss för att fortsätta fokusera på marginalerna istället för att ta volym till vilket pris som helst. Och vi tycker att kvartal 1 visar att det är rätt strategi. Vi
stort sett bibehåller lönsamheten trots lägre efterfrågan. Energiprojekten som vi har, de går enligt plan. Jag kommer snart till vilka de är. Sen har vi det här joint venture mellan Rottneros och Arctic Paper där vi bygger en fibertråg fabrik i Kostryn. Och det arbetet pågår enligt plan. Här har vi då våran, kan man säga, investeringsroadmap i vägen framåt, det vill säga våran 4P-strategi. Och om man tittar då på förra året så gick ju den här multifuelpannan igång i Munkedal. Vi beräknar att under slutet på det här året så kommer vi att dra igång byggandet av andra fasen solcellspark i Kostryn, och då pratar vi om i storleksordningen 17 megawatt. Någonstans kring årsskiftet 23-24 så kommer vi att kunna börja testköra våran fibertrågs anläggning i Kostryn. Åren framöver så ser ni, vi har vindparksplaner och vi har ytterligare solparksplaner under åren som kommer. De här 8 rutorna visar lite grann varför vi tycker att Arctic Paper är ett bra företag och stabilt och lämpligt att investera i. Vi har ju som sagt hedgen, den finansiella med Rottneros som gör att cyklikaliteten klarar vi av. Vi hedgar också energi som vi köper utifrån för att ha stabila priser. Vi växer på förpackningssidan. Vi ökar vår andel grön energi. Vi har en förutsägbar capex, eller ja, förutsägbara investeringar, och de är ju riktade mot ständiga förbättringar. Sen har vi ju de här lite större investeringarna i vår strategi, och när den typen av investeringar blir beslutade så kommer vi givetvis att publicera den informationen så att alla vet om när och hur det kommer att ske och vad vi kommer att tjäna på dem. Vi har som sagt väldigt starka varumärken och de är uppskattade av kundbasen. Eftersom vi har den mixen av produkter vi har så är det ganska svårt för en konkurrent att ta sig in. Vi har ju givetvis konkurrenter redan existerande, men för nya spelare är det ganska svårt att ta sig in i den här branschen. Vi har en stabil ägarstruktur. Vi har vår huvudägare som har han eller hans familj har ägt bolaget sedan 40-talet. Kommer nog att fortsätta göra det för överskådlig framtid. Vi använder oss också av hållbara produktionsprocesser och där jobbar vi ju ständigt på att bli ännu bättre än vad vi redan är. Och så en liten påminnelse då om våran strategi. Det är ju de 4 P:na, papper, förpackningar, pappersmassa och energi. Och med det tackar jag för mig och öppnar för frågor. Tack så mycket för presentationen, Göran. Om vi hoppar på frågorna på en gång här. Omsättningen sjönk med 7,1%. Vilken är den största anledningen till det? Jag nämnde ju lite grann och det är ju såklart volymnedgången som är orsaken. Den i sin tur då beror ju på några saker, men framför allt då på att våra kunder har haft lager som de har behövt ta ner i storlek och en generell efterfrågeminskning. Lite många frågor på samma tema här, men hur tacklar ni det svalare marknadsläget? Vi gör ju det genom att bevaka marginalerna och försöka vara smartare än konkurrenterna när det gäller vår prissättning och vår attack på marknaden eller vad man ska kalla det. Och som jag sa då tidigare att kvartal 1 tycker vi ju visar att det är rätt väg att gå.
Ja, men precis. Om fokus blir på vinsten i år och ni har redan haft flera produktstopp, vilka åtgärder görs då på kostnadssidan? På kostnadssidan, det ska man ju veta att ungefär 75-80% av vår kostnadsmassa är ju rörligt, det vill säga råmaterial och energi. Och där är ju pappersmassan den överlägset största insatsråvaran på papperssidan och såklart trä då på massasidan. Nu ser vi ju att pappersmassapriserna sjunker. Så det ger ju oss en god hjälp i det. Tittar vi då på produktionsprocesser och annat så har vi jobbar ju enligt principen ständiga förbättringar, så vi jobbar ju konstant med att sänka våra fasta kostnader också. Så det är väl det vi gör, kan vi säga. Lite grann kring Rottnerosägandet här. Finns det planer på att stärka ägandeskapet eller ska man se 51% ägandeskap på lång sikt? Alltså, som sagt, vi ser ju det här som en finansiell investering och för att jämna ut svängningarna i cyklikaliteten. Det finns inget annat sagt än så länge, och givetvis om bolaget får andra planer så kommer vi ju att publicera den informationen när ett sådant beslut tas i så fall. Men i närtid finns det inga sådana beslut. Har byggandet av solenergiparken dragit igång eller är det byggstart 2024? Vi tror ju att vi kommer att kunna dra igång byggandet i slutet på det här året, och det vill säga att det ska vara up and running till solen börjar skina 2024. Yes. Vad ska man som investerare hålla utkik efter det kommande året? Jag tror man ska titta på det, och det gäller nästan för vilket bolag som helst, att vi håller det vi säger när det gäller de projekten vi kör. Och att vi fortsatt lyckosamma då med vår taktik att fokusera på marginaler framför volymer. Om vi avslutar här med den sista frågan lite grann. När hålls bolagsstämman och när kan man förvänta sig att utdelningen blir spikad? Ja, vi har en preliminär plan att publicera inbjudan till stämman imorgon. Och då kommer ju samtidigt information om aktieutdelning att publiceras. Så jag kan inte säga exakt nu idag vad det är, men man kan räkna som aktieägare med att utdelningen kommer att ske under juni månad. Stort tack alla tittare som har tittat idag och stort tack Göran för presentationen och att du svarar på våra frågor. Tack själv och tack ni som har tittat och lyssnat. På återseende.